Mötena, jag har jobbat med Sanne, som jag älskar. Förra sommaren jobbade vi i Gro. Det är som förresten fyller 20 år i år, så det är en stort år för mig också. Precis, ja. Och Sanne och Dogge har jag varit med. Vi får inte säga vad som är. Nej, precis. Men...